jag måste få någon slags cred för att jag ändå har bott i Litauen i 6 månader. Du har fått barn i Litauen. Nu kom HBO-serien. Ja. Man får inte se en elinflöde barn. Nej. Men du var där. Jag var där. Ja. Det var Russian style. Det var Russian style. Hon var hård mot dig. Det vet vi alla. Ja, men det är spännande för den kommer visas på Tribeca Filmfestival premiär där. Och jag är stolt. Jag är jättestolt över min man. Och vi har ju faktiskt fått sneakpeaka. Fantastisk. Tyckte du det? Om Tjernobyl, ja. Eller säger du bara det? Nej, jag, jo. Det var jätte... Jo, nej, jag säger faktiskt att det var fantastiskt. Men det ska bli jättekul att se hela. Du är duktig. Ja, jättekul. Och det är snart. Maj. Men nu är det också vår. Alltså vad är det som händer? Alla utserveringar har öppnat. Över en natt. Jag älskar det. Att de inte bara... Nej. Att de inte bara väntar, utan idag är det nästan 20 grader fast jag har massa. För jag har inte tvättat håret. Kolla, utserveringen öppna. I was walking through oasis dreams that took my breath away. Moving slowly through westward water over. Plains and I walked off you and I walked off an old me. Oh me, oh my. Okej, men Elin, jag åker till Stockholm idag. Första gången på 9 månader. Spännande. Kommer jag stanna där nu? Förhoppningsvis inte. Nej, vi får se. Men risken finns väl. Ja, risken finns. Men vi ska träffa alla som jag inte sett på 9 månader. Det kommer bli härligt. Jag är nästan stängt dörren på Stockholm. Så det känns helt fantastiskt att komma hem. Pirrit. Du får köpa med... Vad ska du ha? En dator. Men det du behövde. Jag bara, ja, vi får se. Nej, men jag behöver en Skogaholmslimpa. En Skogaholmslimpa, okej. Det är bra. För alla mina kompisar vill ha clear eye. Så vill de ha... Sådana här stripes till tänderna. Och sen vill de ha melatonin. Vet du vad det är? Ja, som har sovit bra. Och sen så... Finns inte det i Sverige? Det är olagligt. Och clear eyes. Clear eyes också? Ja, nej det får du inte ha. Det är sant. Jaha, vad mer? Ja, det är det som jag ska komma hem med. Vill du ha någonting mer än dator? För det har jag frågat. Nej. Jag hoppas du har det bra i Stockholm. Jag tänkte att jag skulle skicka en liten hälsning här från New York till dig. Vad gör du för någonting? Vem träffar du? Har du kul? Här är det som vanligt. Tänkte jag säga. Men det är inte riktigt. För jag känner att jag har sån jävla ångest. Jag vet inte varför jag berättar det för dig så här, eller på det här sättet snarare. Det känns kanske lättare ibland att prata om det med någon som inte kan svara utan bara kan lyssna. Som du vet så har ju det varit ganska tufft nu i vår. Hela året, men just nu i år så har jag varit så otroligt mycket ensam med barnen. Johan har varit borta och jobbat. Och jag känner mig helt slut, helt enkelt. Och jag vet ju att i samband med det, eller med när jag är så här trött, så kommer ångesten smygandes. Men
det jag har lärt mig är att jag känner inte att jag är rädd för att känna så här. Jag känner att det är, eller jag vet att det är ju faktiskt övergående, men problemet är ju att man, eller att jag, att det är så lätt att sitta och tänka så här, någonting som bara spär på, att så här, att nej, men jag får inte ha ångest, och varför har jag det för, och att jag inte har rätt att ha ångest på något sätt. Men det har jag lärt mig, att nästan bara rulla med det på något sätt. Låta alla känslorna bara komma. Ja, jag vet inte. Det här kanske blev jättekonstigt att jag pratar om det. Jag skulle egentligen kanske pratat om inredning som vi bestämde. Men det känns inte som jag liksom har headspace att göra någonting. Något sånt. Utan jag får gräva lite där jag står. Även om det är en djup jävla pöl av lerig ångest just nu. Ja, det här blev kanske inte jättemuntert. Förlåt för det. Jag vill egentligen bara säga hej. Och att jag saknar dig här i New York. Nu kom barnen hem. Och att jag vill att du ska skynda dig tillbaka. Så jag kan få prata med dig i real life istället. Puss och kram.